Helvete. Vänd om. Vänd båten. Ja, nu lämnar vi Amundbrans marina för att testa Tranan. Är du taggad, Lasse? Tror du? Nåväl, det tror jag faktiskt att den värsta paniken täppte, eller i alla fall startpanik. Ja, det var rätt läskigt. Det är ju trots allt några tusen som trillar i sjön. Några tusen, du har ju sagt att du bara betalar 800 spänn för den lille gynnade. Helvete. Vänd om. Vänd båten. Ja, Lasse, vad var det som hände där? Varför blev det panik? Jag hade ju inte stängt av distance limit, vilket innebar att drönaren fastnar i luften i och med att avståndet utgår ifrån där man släpper drönaren. Och vi seglade från den punkten. Helt underbart. Ja. Men det har ju du pulsen rejält på. Typ jättemycket. Det blir väldigt bra kvalitet. Sen att den filmar i 4K, så det är rätt imponerande. Ja, tyvärr renderar ju det i att man behöver liksom uppgradera sin dator. Ja, det är sant. Det är ju rätt mycket information man ska hålla ordning på. Och lättnaden var ju faktiskt total. Ja, när den väl kom in i båten. ja. Tillbaka i båten igen. Men jag tror vi hade väl bestämt oss att hade den sjunkit så hade vi bara glömt hela historien och aldrig mera talat om det. Ja, då hade vi aldrig haft en drönare från Nej, första början. Precis, förnekelsens makt är stor. Oh, Den ja. funkar i nästan alla lägen. Jag skulle vilja säga alla lägen. Helt underbart, men det här öppnar ju faktiskt för nästa säsong. Med lite coola flygbilder och... Ja, det blir lite andra vinklar man har tillgång till när man vill berätta någonting. Absolut, och vi har ju några projekt på gång här som verkar väldigt spännande, men jag tycker vi njuter av de här bilderna.